Ja, vad fort dagen går, hörrni. Klockan är redan 3, det är en timme kvar. Och väldigt mycket folk kvar också. Och väldigt mycket folk glada kvar för. Också, ja. Väldigt kul att ha dig här. Ja, på roligt att få komma in så här 5 minuter innan vi slutar. Liksom. Eller hur, va? Det känns ändå skönt. Helena Håkansson, kommunikationschef på Riksantikvarieämbetet, kan inte ge henne en applåd? Ja. På gott humör. Det är bra nu, innan jag har gjort något. Tack. Lars, vad ska vi göra? Ja, vi ska dela ut pris. Ja, ja, det ska vi. Det har vi för vana att göra mot slutet av dagen. Ja. Och nu är det ett alldeles speciellt pris. Det vill säga vilket. Ja, nu är det dags för utmärkelsen Årets kulturmiljökommun. Och igår hade vi utdelning av Riksantikvarieämbetets förtjänstmedalj. Den har funnits länge. Den har instiftats 81. Vad blir det? 37 år eller något sånt där? Ja, något sånt. Det får en att känna sig lite gammal i alla fall. Ja, precis. Men då kan du strax känna lite ung då. För att Årets kulturmiljökommun, det är ett ungt pris. Det här är faktiskt bara andra gången som vi delar ut den här utmärkelsen. Första gången var på höstmötet för två år sedan, 2016. Men du, varför delar vi ut priset då? Varför har det instiftats? Ja, men alltså så här, jag tror för några år sedan så när vi satt och funderade på det här på Riksantikvarieämbetet, då kände vi att vi ville göra någonting för att uppmärksamma det stora kulturmiljöarbete som sker i kommunerna. Det är ju där arbetet sker till allra största delen. På kommunerna, i kommunerna och lokalt. Jag fick plötsligt känslan, är det verkligen, sitter inte länsstyrelserna här och blir lite sura när du säger så här? Ja, då får de bli det alltså. Ja. För att det är klart, länsstyrelserna har en jätteviktig roll. Men det är ju lokalt det händer, va? Och det är där människorna bor, det är där man lever sitt liv och det är där man engagerar sig i den miljö man bor i. Sen har vi en viktig roll och länsstyrelserna har en viktig roll och många andra viktiga roller. Men kommunerna har extremt viktiga roller och det händer väldigt mycket i kulturmiljöarbetet. Och vi vill på olika sätt lyfta det, uppmärksamma det. Och då kom vi fram till att vi instiftar ett pris då, Årets kulturmiljökommun. Som kan på något litet vis bidra till att göra detta. Och vi skickar ut i hela Sverige, nominera din kommun eller någon annan kommun. Mm. Förra gången då var vi lite mer begränsade, vi ville testa idén. Vi jobbade framförallt i tre län tillsammans med tre regioner som vi har kontakt med. Västernorrland, Västra Götaland och Skåne. Nu har vi gått nationwide så att nu har alla Sveriges 290 kommuner fått möjlighet att vara med och delta i den här tävlingen då, som det faktiskt är. Och 6 stycken kommuner. 6 har nominerats. Har tävlat om de detta. Har tävlat. Ska vi säga då vilka de nominerade är? Ja, men gör det, Helena. Helsingborg. Gör en liten konstpaus för att se om det är någon från Helsingborg här som kan klappa. Vi får se hur det blir. Höganäs. Järfälla. Mölndal. Olofström. Och Värnamo. Det är 6 kommuner. Det är lite olika delar av landet. Jag tänker att det är klart att det finns utmaningar med den här typen av utmärkelser. Vi har 290 kommuner. Vi vet att de är sinsemellan väldigt olika. Det finns mycket stora sådana och det finns väldigt små. Så att förutsättningarna ser väldigt olika ut för att delta i priset. Det finns också olika kommunalt kulturmiljöarbete. Vad är det egentligen? Ja, alltså det är klart att det finns en kärna av lagstadgade uppgifter som alla kommuner jobbar med. Mer eller mindre bra då. Men utöver det så finns det så väldigt mycket som kommunalt kulturmiljöarbete kan vara. Och det är också en utmaning i det här att förutsättningarna skiljer sig åt. Så att det är ju inte helt lätt förstås att bereda och processa den här typen av utmärkelse. Men jag kan ju bara nämna det att vi har haft på Riksantikvarieämbetet en väldigt sakkunnig beredningskommitté under ledning av Hanna Charlotte Fernandes och Anders Hedlund som tillsammans med ett antal medarbetare på Riksantikvarieämbetet har lagt ner tid och möda och som har mycket erfarenhet också att kunna på olika sätt väga samman de här olika förutsättningarna till ett färdigt resultat. Och på tal om resultat. Ja. Ska vi? Ja, det ska vi väl. Då ska jag läsa motiveringen för Årets kulturmiljökommun 2018.
Och när jag avslutat den, då ber vi kommunen helt enkelt. Det finns flera representanter för dem på plats här idag. Då ber vi dem komma upp på scen helt enkelt. Vinnarkommunen arbetar sedan flera år målmedvetet med att lyfta kulturarvet och synliggöra kulturmiljöer. Kommunen samverkar med många aktörer för att bevara och utveckla olika kulturmiljöer och för att göra medborgarna delaktiga i kulturmiljöarbetet. Välkommen upp på scen, Värnamo kommun. Pampigare än så blir det inte. Nej, det var storartat. Som sig bör, tycker jag. Vi gör en sån här, man vill ju veta vilka ni är. Om ni säger namn och titel eller vad som känns viktigt så tror jag att jag avslutar där borta med att ställa några frågor. Conny Eskilsson, samhällsbyggnadschef. Funkade den här micken? Nej, det hördes lite dåligt. Då väntar vi lite och sen så testar vi igen. Conny Eskilsson, samhällsbyggnadschef. Håkan Johansson, och jag är ordförande i samhällsbyggnadsnämnden och vi hanterar en hel del kulturmiljöarbete. Peter Andersson, kommunantikvarie. Eva Törn, ordförande i kulturnämnden. Benham Charo, stadsarkitekt. Lars Alkner, kulturchef. Lars, du får hålla mikrofonen, tänker jag. Nu råkar du stå sist, ja. Så nu får du bli talesperson. Ja. Vi måste börja med, hur känns det? Det känns fantastiskt roligt och en bekräftelse på att det arbete vi lagt ner kan uppskattas av många även utanför Värnamo. Kan inte du ge oss några exempel som kan vara inspiration för andra som belyser det ni har gjort? Ja, till att börja med att man har en plan och ett tydligt ansvar. Vi har ju antagit en kulturmiljöplan nu så sent som i september, var det va? Vi har en heltidsanställd kommunantikvarie som jobbar då halvtid på kulturförvaltningen, halvtid samhällsbyggnadsförvaltningen, så det blir ett naturligt samarbete. Sen är det ju det att man är ganska liten som kommun, så samverkan och åter samverkan är ju nyckelord. Det är ju över förvaltningsgränser med andra institutioner, länsstyrelsen, länsmuseet, civilsamhället. Vi har, och inte minst skolan, för det är också ett sätt att ska man göra delaktiga, man kan bjuda in, men det är vissa grupper som kommer. Skolan, då når man verkligen alla. Så där har vi bland annat byggt upp dagar där alla fjärdeklasser åker ut till Nydala kloster och lever medeltidsliv en dag. Alla åttondeklasser åker till Åminne bruk och provar på brukslivet under en dag. Antikvarien bakar kolbullar hela dagen, bland annat. Vi har även en dag i Appladalen. Och det som det minnat ut är nu senast i samarbete med Länsmuseet, projektet Kulturarva, ett arvsfondsprojekt är det. Skolan och hembygdsrörelsen är en kulturarvsnod vi har i stadsbiblioteket där hembygdsföreningar får visa upp sig för nya målgrupper på ett nytt sätt. Så nu först ute Fryle hembygdsförening där eleverna på Fryle skola har spelat in filmer om historiska händelser i Fryle. Det blev 4 filmer, 3 handlar om mord. Ja. Och det bevisar föremål med hjälp av hologram då också. Så det kom över 100 personer när vi hade vernissage i alla åldrar, olika bakgrund. Nästa hembygdsförening som ska ut där i vår, det är Tonne. Och de är ju helt exalterade nu, för det var där man hittade det här svärdet som är 1500 år gammalt. Just det. Svärdet. Mm. Ja. Med stort S. Det kanske räcker att säga svärdet. Jag vet, ja. Jag tror det gör ja. Det nästan i den här. Det de nickar där ute. Det var det som skulle lösa regeringsbildningen, var det inte det? Ja, det blir inte precis. Än ja. Då, det finns ju fortfarande lite tid att hantera det. Hon får väl ha en förmyndare, för hon är ju inte myndig ändå. Så. Nej, okej. Okay. Nej, men det var inte drottning Kristina heller, så nej, att det funkar på den tiden också. Magnus Eriksson var väl 3 år, så att det är rena.
Sen skulle jag säga också att man får tänka in kulturarv i det man gör annars. För att bara göra rena kulturarvsarrangemang, det blir väldigt dyrt och kräver mycket resurser och då når inte ut. Till exempel har vi använt vår möbeltradition. Då hade vi ett projekt, Mötesplats möbelbyggd, som resulterade i en utställning i en bok. Men sen får det leva vidare. Så när skateparken invigdes förra året, vad ska man ha i mitten av den? Jo, Bruno Mattsson, liggstol nummer 36, skala 2-1, så att kidsen sitter i och fotograferar. När vi skulle ha bänkar längs med lagan, ja, men då skulle de designas av formgivare, konstnärer, och så är det ju företagsamheten i Gnosjöbygden då som ska doneras. Så en bänk om året doneras. Vi har bara två hittills, men det kommer fler. Och nu igår presenterar vi då i vår nya gummifabrik, vårt kulturhus, som i sig är ett kulturarv. Gamla Värnamo gummifabrik, så visade det sig att vi har ju ingen flygel till nya auditoriet. Vad gör vi då i en bygd som präglas av formgivning, möbelindustri, företagsamhet, tillverkningsindustri? Jo, det blir Mats Teselius som formger en flygel till auditoriet, så den presenterades igår. Så man tänker in kulturarvet och får in det. Och det sista skulle jag säga ändå, att våga tänka lite nytt och lite stort och säga ja och utanför ramarna på... Vårt senaste kulturarv skulle jag säga, det är ju Rutan, som har ju blivit gjort Värnamo världskänt i filmvärlden efter Guldpalmen till The Square. Så att, alltså förebilden för filmen och inspirationen. Och likaså när vi skulle marknadsföra gummifabriken, hur gör vi det då för att nå nya? Jo, vi gjorde en dansbandsskiva med lokala författare som skrev texter och vävde in historiken i CD-häftet och sånt. Så att, tänk nytt och stort, samverka, men ha en plan. Visst låter det, är det inte värt en applåd? Jag tycker det låter helt fantastiskt. Jag har några dansbandsskivor i väskan där, om någon blev nyfiken här också. Ja. Annars finns de på Spotify. En sista väldigt viktig fråga. Hur ska ni fira? Ta tåget hem. Jag har faktiskt en till fråga. Alltså, vad händer nu? Hur tar ni det här vidare? Vi vill ju gärna att ni ska kunna kanske, ja, men inspirera andra kommuner runt om i länet och kanske runt om i landet. Kommer det här på något vis att påverka kommunens arbete framöver? Ja, men nu har vi vunnit så det kan vi skita i. Ja, nej, men vi planerar vidare för Norden. Vi vill ha in alla hembygdsföreningar. Ja. Till våren så vill vi även inkludera... En av de största grupperna i Värnamo är ju bosnier. Så i mars har vi vernissage för en utställning som vi lånar in från Sarajevo stadsmuseum om Bosnien. Det är Sarajevo 100 år. Och vi kopplar massa aktiviteter. Jag bjöd in Ankan Palmström bland annat, för han var ju förbundskapten då. Jag tycker ni ska bjuda in stadsarkitekten i Karlshamns kommun också. Det ska vi absolut göra. Du får en inbjudan här. Som har rötter i Bosnien men som är verksam i Karlshamn nu. Och har under dagen idag för flera av oss hittat kopplingar här mellan Sarajevo och Karlshamn och Sverige och kulturmiljöfrågor. Ja. Och sen fyller Värnamo stad 100 år 2020, så det har vi börjat planera för. Just det. Då så. Då återstår att dela ut priset. Dela ut utmärkelsen som är ett diplom som ni får bära med då på segertåget till Värnamo, som det ju blir. Årets kulturmiljökommun 2018, Värnamo kommun. Varsågod och grattis. Stort tack. Och blommor såklart.